32 år gammal så drabbades Helena Lindberg av MS och var nära att ge upp och, som hon själv säger, blir bekväm i sin sjukdom. Men istället så gjorde hon en kraftansträngning och idag är hon både elitmotionärscyklist och mamma. Jag säger välkommen, Helena. Tack. Vad trevligt att du är här. Tack. Du, vi har cyklingen gemensamt, men jag tror vi börjar från början. Det är drygt 10 år sedan som du faktiskt blev hade första symptomen. Och då var du i stallet. Berätta, vad hände? Jag satte mig i bilen och skulle åka hem från stallet och kände hur det började domna bort i vänstersidan av kroppen. Ansiktet och benet framför allt. Samtidigt som du kör? Ja, det var inte så där så att jag kände att det var någon alldeles fara. Men jag tog mig hem i alla fall. Och det fortsatte under dagen och sen på kvällen åkte vi in akut till sjukhuset i Lund. Vad tänkte du att det var då? Ja, det var många tankar. Jag är såklart väldigt orolig, men jag blev hemskickad med någon typ av virusdiagnos, tror jag. Förkylning typ. Jag tar 2 Alvedon så ska det nog reda sig. Ja. Och sen kom du hem ifrån bröllopsresan. Då hade jag ju haft en längre utredning och perioder på sjukhuset. Så att, det tog en ganska lång tid innan du fick diagnosen, eller hur? Det var 3 månader ungefär från att jag blev sjuk till att jag fick min diagnos. Så det var ovisshet och oro såklart, samtidigt som det var på något sätt ändå ganska skönt att få den där diagnosen. Jag kände ju att någonting var fel i kroppen. Vad tänkte du när du fick diagnosen? Det blev nattsvart faktiskt. Det var en hemsk diagnos att få när man är mitt i livet och hade stora planer för livet i stort. Så det var otäckt och skrämmande och jag visste inte vad framtiden skulle innebära. Vad visste du om sjukdomen? Jag såg ju framför mig lite det som kanske många människor gör när man tänker på MS. En framtid med rollator eller rullstol och otäckt och att man inte riktigt vet vad som kommer att hända. Så kändes det. Det var en chock faktiskt. Det var tufft. Men mitt i det här så blir du också gravid. Efter 2 år drygt så kände vi att vi vågade försöka oss på att skaffa barn. Men du var orolig först för att ge dig in på det? Ja, jag kände att jag visste inte om kroppen skulle orka helt enkelt. Jag var ganska sjuk och hade varit under den här 2-årsperioden. Så det var tufft, men det ångrar jag inte idag såklart. Nej, det förstår jag. Men du, hur funkade det då under graviditeten? Jag mådde hyfsat okej. Ungefär när min son var 1 år så blev jag riktigt, riktigt sjuk. Och det var då det började på allvar och visa sig med sjukdomen. Hur var det då när det var som värst? Det var jättetufft. In och ut på sjukhus, olika typer av symptom och sjukdomar på ögonen. Och gångsvårigheter och balansproblem. Och kunde inte jobba och fungera i stort. Så att det var jättetufft när det var som värst. Vad tänkte du då när det var som värst? Kunde du se någon ljusning eller var det bara... Just då var det nog ganska så... Då var det ganska nattsvart faktiskt, tills det vände. Och vad var vändpunkten? Det var att jag fick tillgång till en fantastisk bromsmedicin. Som vände mig tillbaka på rätt köl helt enkelt. Med den medicinen blev du helt symptomfri då eller? Nej, det blev jag inte. Det var en process innan det började att funka helt enkelt. Och i samma veva då så började jag ju så smått att inse att jag var tvungen att vända på det. Istället för att gräva ner mig fullständigt och så här så valde jag ju att ta den här chansen som jag fick med medicinen. Vad var det som fick dig att tänka så att du var tvungen att vända på det? Var det du själv som kom fram till det? Först och främst min familj faktiskt. Jag kände att jag ville mer än så. Och tanken på en framtid och inte kunna hänga med mitt barn ordentligt och leka och göra allt som han vill. Det är ju tidskrävande och vara mamma helt enkelt. Och man måste orka hänga med på allt. Där har vi Alvin. Ja. Som är 7,5 idag, eller? Han är 7,5 idag, ja. Och ni gör ju rätt mycket ihop. Ni cyklar och är rätt aktiva ihop, har jag förstått. Berätta lite om din cykling. För cyklingen kom också in som en sorts vändpunkt också, eller hur? Ja, det gjorde det. Ja. Det var min kompis Anna där som tyckte att jag skulle... Jag gick väldigt dåligt och gick med kryckkäpp. Ja,
Ja, det jag har det här. En sån där använde jag för att ta mig fram under ett halvårs tid ungefär. Ja. Eller några månader, rättare sagt, när det var som sämst. Mm. Och hon tyckte att cyklingen kunde vara ett bra sätt, för jag gick ju så väldigt skruttigt. Mm. Och tyckte att jag skulle börja cykla, och jag tyckte ju inte att det var den absolut mest lysande idén faktiskt. Nej. Men det blev lite grann som en morot, och lite grann jag tänkte att nej, men jag får ju testa det där. Mm. Så jag började cykla väldigt korta bitar på en lånad cykel och går mig ut på längre och längre runder. Mm. Och du tyckte inte att det var läskigt att sitta fast med fötterna? Ja, det kom efter ett tag helt enkelt. Det gjorde du inte från början. Jag avancerade i den här cykelbiten. Mm. Det var inte riktigt de här racercyklarna från början, utan nej. Det var en enklare modell av cykel. För det är ju rätt farlig sport. Mm. Cykling också. Ja. Ja. Man måste vara vaksam. Men du har ju ändå gjort lite bedrifter med din cykling. Ska du berätta om dina meriter? Jag tävlar just nu. Så, här har vi lite bilder. Ja, det där. Ja, det där är från min SM-start i veteran-SM. Det ser oerhört proffsigt ut. Mm. Ja. Ja, det där är också en trevlig bild. Dit tillbaka vill jag ju såklart. Uh-huh. Jag har en bit kvar, jag har bytt lite mediciner och inte varit helt kry här, så att det är en bit att ta sig tillbaka till den här formen. Men, jaha, okej. Okay. Så vad har hänt nu? Varför har du bytt mediciner? Det, slutade få effekten som du åt? Ja, eller? Helt enkelt att jag var tvungen att byta av olika orsaker och det är en inställningsprocess, men jag tror att jag är på väg tillbaka faktiskt. Mm. Du ser ju fantastiskt frisk ut, men hur mår du idag? Jag mår bra, tack vare de här fantastiska bromsmedicinerna som finns på marknaden och som jag har fått tillgång till. Mm. Tillsammans med mitt eget ansvar har jag ju tagit och tränat och tränar varje dag. Försöker och... Du tränar varje dag? Mm, i stort sett. Vad är det för form av träning då? Det är ju först och främst cykling, spinning på vintern, styrketräning. Mm. Jag försöker göra så mycket som möjligt som är allsidigt för kroppen. Och... För du känner att det hjälper dig liksom? Absolut. Ja. Vad har du för råd till andra som är i en liknande situation som du? Det är ju jättesvårt. Just idag mår jag väldigt bra och jag har en jättebra medicin som hjälper mig. Mm. Min träning är också min rehabilitering. Jag har ju försökt att vända på det här med sjukvård och göra det till friskvård istället. Mm. Och försöka och... fokusera på kost och träning och att det är en viktig bit när man får en sån här diagnos. Mm. Det är inte bara att stoppa i sig mediciner utan att man kan göra en stor del av det här själv. Mm. Så det försöker jag varje dag. Har det här smittat av sig på hela familjen så att ni lever liksom ett aktivt liv med bra kost? Och... Ja, vi försöker så gott det går. Ja, där har vi hela familjen. Hur ser du på framtiden nu, Helena? Jag ser ljust på det, såklart. Det görs ju stora framsteg inom forskningen just med MS. Det forskas väldigt mycket. Det kommer hela tiden nya mediciner. Så att jag hoppas att det ska rulla på helt enkelt. Fantastiskt. Ja. Ja, du ser fantastisk ut. Du bara strålar och det är jättehärligt att ha dig här. Tack för att du kom hit och delade med dig av din resa. Och stanna gärna kvar.